Mobilen.se. Koll på läget i mobilen och på nätet. Och Tele 2, officiell idoloperatör. Programmet visas även i HD-kvalitet i TV4 HD. Välkomna tillbaka till Idolstudion, och nu får ni hänga med idag igen, för det ska bli ännu en rekordsnabb resultatshow där någon, två stycken av dessa fem tjejer bakom mig kommer att bli klara för fredagens kvalfinal. Och det är du som avgör vilka, och har du ännu inte bestämt dig så gör det nu. Ja, det var kvällens fem deltagare, och jag vänder mig direkt till Idoljuryn. Alexander Bard, ni har tippat internt. Ja, vi var ju tvungna att tippa, och vi hatar det, för egentligen det här är en sån här kväll där det gärna får komma en uppfriskande skräll. Det skulle till och med vi tycka om i juryn faktiskt. Slussen stänger alldeles strax ska jag säga, men... Ja, okej, okay. Då kommer vi fram till två personer. En som verkligen knäckte ikväll, och det var Amanda Persson. Okej. Och sen en som jag tror har sån lojalitet från tidigare framträdanden att publiken hänger med henne hela vägen fram, även om hon inte var på topp ikväll. Och det är Moa Lignell. Moa Lignell, vi får se. Applåder för dem, men det är ni där hemma som har bestämt. Vi har stängt slussarna nu. Vi har räknat rösterna och vi har ett resultat. Den första att gå vidare till fredagens kvalfinal är... Moa! Vi säger grattis till Moa, hon är klar. Den andra att gå vidare till fredagens kvalfinal är... Amanda Fondell! Moa, Amanda Fondell, välkomna upp! De tjejerna är klara, de andra de får förlita sig på juryns wildcard. Så är det. Vi säger stort grattis till de här två tjejerna. Mycket bra jobbat hörni. Vi är tillbaka imorgon klockan 8. Då är det de fem sista grabbarna som står på den här scenen. Sändningen fortsätter nu på tv4.se. Där får vi bland annat snack med dessa två. Vi ses imorgon klockan 8. Nu blir det nyheter i fyran. Adjö. Den andra kvalfinalsshowen är över och jag står här med de två kanske lyckligaste tjejerna ikväll. Moa och Amanda. Grattis tjejer! Hur beskriver ni känslan i kroppen just nu? Ja, den är helt obeskrivlig. Alltså det är helt chockande. Man är helt så... Bara helt bubblig. Ja, det är helt... Man fattar det. Jag fattar det inte fortfarande. Det... Ja, det är helt fantastiskt. På fredag ska ni köra igen. Hur kommer ni kunna ladda om nu från ikväll tills då? Det är helt fint, men nu ska man bara smälta det och verkligen ta in det och allting. Alltså det, ja, jag får, nej, det är skit. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kommer ladda som ett as. Alltså. Ja. Ja. Det kommer bli så grymt på fredag. Vad kul. Tjejer, ni ska få springa vidare till pressen. Jag vet att det är många som vill prata med er, men grattis än en gång. Ingen fara. Och nu så kommer jag få besök av Amanda Persson som inte gick hela vägen fram. Men hon kommer ju fram till mig i alla fall. Välkommen Amanda. Tack. Hur känns det? Ja. Nej men alltså det är klart jag är glad för alla andras skull. Nu är det lite så luftig ur den, men jag får hoppas på ett wildcard. Vad var det du tror som gick fel ikväll?
Alltså jag vet inte. Alltså jag kände att det gick bra ändå. Mm. Men det kanske inte gick hem. Nej. Kanske inte var rätt låt. Eller... Mm. Om du får göra om det en gång till, vad kommer du ändra på då? Är det någonting som du kommer ta med dig och tänka på? Så det är svårt att säga nu, just nu. Kanske ska jag visa en gladare sida också. Mm. Tror du att du var lite för creddig för det svenska folket? Mm. Och är det i sånt fall en negativ grej? Alltså jag är ju ganska så av mig, men ja, det kanske jag var. Tror du att din låt var för svår? För folket att ta in? Ja, kanske. Mm. Du är grymt snygg i alla fall. Fantastisk, fantastisk styling. Du får springa vidare också till pressen. Jag vet att det är många som vill prata med dig. Mm. Så ses vi. Mm. Nu så kommer jag att få besök av Alexander Bard. Kom in här. Hej! Hej! Du berättade ju för mig igår att den här kvalsjonen skulle bli ett riktigt getingbo. Har det stämt? Alltså jag var ju jättesur igår. Det var ju Robin som sjöng och Kejsen var ju inte jag nöjd alls. Vilket lyft. Mm. Och oj vad tjejerna duktiga var. Och trenden håller i sig. Det är de unga balla tjejerna med personlighet som tar ut svängen. Det är de som går genom rutan och det är de som är stjärna. Nu är Pelle här också. Välkommen till min lilla livesändning. Mm. Vad tycker du om kvällen? Bard säger att det var ett riktigt getingbo. Vad tycker du? Jag är jätteimponerad ikväll och en klar nivåhöjning från igår. Alla gjorde bra ifrån sig. Gillade att Amandas chansning med Britney Spears-låten gick hem. Jag skulle vilja lägga till att jag skulle verkligen vilja säga till alla tjejer där ute nu som har tjejidoler annars, ni gillar Robin, ni gillar Lyckeli och så vidare, stötta tjejerna nu, gå inte på det här vanliga med att den söta killen ska få tjejrösten, för att det är ett otroligt starkt år med tjejer år, och välj den ni tycker är bäst när ni röstar. Är det en tjej och du själv är tjej, tänk på att det är en förebild för dig. Det är också en chans för dig att kanske bli artist en dag att rösta på en tjej som är grym i rutan nu, för det är så mycket tjejernas år i år. Var det en överraskning, de två som gick vidare? Var det de ni hade trott? Moa var ingen överraskning för mig, det var jag ganska säker på. Men Amanda var en liten överraskning för mig. Och hon tog en chans. Jag gillar artister som tar chanser. Det måste man göra som artist. Och det gjorde hon och den gick hem. Härligt. Jag håller med. Det var jättekul att Amanda Fondell gick vidare. Det lönade sig för henne att ta den här risken. Efter allt snack om blyg hon är alltihopa så gick hon ju faktiskt ut på scen och där var hon ju inte blyg alls. Hon växer, hon utvecklas väldigt, väldigt fort och hon har personlighet. Och det var en liten indie-process som kom ut där ikväll. Mm. Och det var skönt att det lönade sig, för det var hon, Amanda Persson, som verkligen tog riskerna ikväll. Och att någon av dem skulle gå vidare tror jag också var väldigt viktigt för tävlingen. Mm. Ni pratade lite om att ni trodde att Amanda Persson kanske kunde vara lite för creddig. Vad säger ni om det? Tror ni att det var någonting som gjorde att hon inte gick vidare? Det kan vara så. Alltså, låten är lite svår. Den är inte den mest uppenbara låt. Men hon visar att hon bemästrar liksom olika stilar av musik. Det kan förlåt. Från R&B till att hon faktiskt gör en rocklåt. Och hon var ytterst bekväm med det. Så ska vi inte glömma bort, det var två tjejer som gick upp och körde rocklåtar ikväll. Mm. Det var både hon och Frida. Mm. Båda två har varit favoriserade hela tiden. Båda två har haft juryn bakom sig och varit otroligt populära. Mm. Och båda gick upp och körde rocklåtar. Då tar de ju också röster från varann. Man ska ju komma ihåg att är det fem unga tjejer och alla är skitbra, då lönar det sig över de som sticker av. Och det var ju faktiskt Moa och Amanda Fondell som stack av mest ikväll. Mm. Och det är nog smart att göra det när det är så jämnt som det var ikväll. Jag tror att det visar resten av startfältet vad som krävs för att kunna gå vidare. Man måste våga och ta lite chansningar, gå lite vänster och mitten. Det har hittills visat sig funka i år. Tidigare i säsongen så har ju rock varit väldigt uppskattat, känns det som. Tror ni att det kommer ändras i år? Det beror på hur de är, va? Alltså, det handlar om hur du framför rock eller pop. Egentligen spelar inte liksom musikgenren roll. Det handlar om hur du levererar låtarna. Och är man tonåring idag, man lyssnar på Spotify och Wimp hela dagarna, man byter genre. Det är ju ingen längre som gillar bara rock eller bara hiphop eller bara R&B. Alla gillar ju allting. Det ska vara bra däremot. Det ska vara bra och personligt. Och det tror jag också kommer färga i år. En helt annan grej. Vad tyckte du om Bagges imitation av dig? Ja, jag tycker det var generöst. Jag tycker det var jättefint faktiskt. Hur skulle du ha gjort den om du fick göra den på riktigt själv? Imitera mig själv? Om du skulle göra den där girl power, hur skulle det se ut? Jag skulle inte gjort girl power som man gjorde. Det är det jag skulle göra. Girl power! Yes! Då summerar vi kvällen med girl power. Jag tycker att ni ska stanna kvar inne på sajten, för att där så kan ni vara med och diskutera om vad som har hänt ikväll. Ni ska också stanna för att kolla på alla uppträdanden en gång till. Alltså på tv4.se/idol. Tack för ikväll. Vi ses imorgon här live på webben.